Sudara, välkomna till en ny vlogg. Min senaste vlogg, alltså vad jag gjorde en helt vanlig lördag, har fått väldigt, väldigt mycket visningar. 157 visningar, vilket är mer än vad jag trodde. Så idag ska ni få se vad jag gör en helt vanlig vardag. Så ni ska få följa med mig till skolan, så ja. Det första jag då ska göra är att bädda min säng. Så det här blir det första som sagt. Så ja. Då gör vi det idag då. Okej då, då är sängen bäddad. Vilket är jättebra. Så ja. Nu ska jag alldeles strax gå upp och äta frukost. Så ja. Det blir nice. Okej då vloggen, då har jag precis ätit frukost och ska snart åka iväg till skolan. Och ni ska såklart hänga med ju, så ja. Nice, nice, nice. God morgon Sudi. Ja, god morgon. Hej Sudi, hej. God morgon. Hej Sudi. Hej. Okej då, nu är det bara att vänta tills jag ska åka till skolan helt enkelt. Min mamma ska skjutsa mig idag till skolan, så ja. Jag brukar ta bussen, men idag skjutsar mamma mig. Okej, jag ska ta husnyckeln och låsa huset då. Okej då vloggen, då har mamma fussat hit mig. Jag ska idrott första lektionen, så ja. Ni får helt enkelt följa med. Men ja, jag är framme i alla fall, så det är nice. Kom inte för sent, det är bra. Okej, här blir det idrott då. Så, idrott alldeles strax. Så, nice. Okej då, vloggen, lite uppdatering. Jag valde att gå en promenad på dagens idrottslektion. Varför? Jag har inte med mig någon handduk. Så jag vill inte bli svettig. Så det är därför, ja, jag går en promenad. Jag pratade med idrottsläraren. Och hon sa att det var okej. Så ja, nu går jag promenaden helt enkelt. Ska helt enkelt försöka filma lite klippbilder under tiden jag går. Får se hur det går helt enkelt. Men ja, nu kör vi. Okej, jag ska inte ljuga för er vloggen. Det är faktiskt så att jag är inte världens bästa kondition. Om vi säger så här, på sommarlovet kanske går ish 7 steg. Säger telefonen. Då sköter jag telefonen liggande väldigt mycket. Det är typ inte mer än 100 i alla fall. Så inte världens bästa kondition. Så jag har lite håll just nu. Just nu ligger jag på 3500. Jag har väl sämsta kondition. Det är så. Jag vet redan det. Jag tränar i princip ingenting alls. Okej då vloggen. Jag kom just på en grej. Tänk om jag ramlar. Nu när jag går den här promenaden. Jag går ju ensam. Hallå. Tänk om jag ramlar. Med kameran och allt. Nej. Det får bara inte hända. Så. Det som skulle vara bra då är att jag skulle få content och döpt vloggen till Fabbe Space ramlar när han går. Precis. Tänk om jag ramlar. Nej, usch vad pinsamt. Ja, jag bara kommer att tänka på det. Sorry om jag inte pratar jättemycket i vloggen, men det är faktiskt så att det är lite jobbigt att ta upp kameran och prata med kameran när andra ser den. Det är inte jättenice. Men ja, om jag kör mycket musik i vloggen så vet ni varför i alla fall. Men jag ska försöka prata så mycket jag kan. Så, vi fortsätter gå. Okej då vloggen, då är jag alldeles strax tillbaka. Där jag började gå.
Det här är en bra promenad tycker jag. Okej då, så många steg jag gick var 6086 steg. Det är nice. Okej då, uppdatering. Jag har precis kommit in i skolan. Det är nice. Nästa lektion är matte. Jag är törstig så jag kanske ska gå upp och dricka. Alltså, wow. Men tillbaka i alla fall i skolan. Så ja, det är bra. Då har jag precis tagit att dricka lite vatten. Vilket är jättenice. Ja, wow. Jag är helt slutkörd nu. Sitter fortfarande och väntar på lektionen. Mattelektionen ska ha. Lite nice eller nej. Okej då, då blir det lite matte nu då. Vloggen, inte jätte nice. Jag tycker inte om matte. Det är inte bra. Det är så tråkigt. Kan inte bara vara jag som tycker att matte är tråkigt. Okej, jag har lite uppdatering om vad som händer. Mattelektionen är nu slut. Vilket är nice. Ska inte ljuga. Riktigt nice. Ja, det blir nog lite käk nu. Ska kolla vad det blir för mat helt enkelt. Men ja, jag tar och går in och äter lite mat i skolan igen. Jag ville bara gå ut bara för att prata. Alltså, det blir lite jobbigt helt ärligt att prata inne i skolan med en kamera. Det blir lite stelt. Inte lite heller. Väldigt stelt. Okej då, då har jag ätit upp så ja, riktigt nice, så wow. Okej då, vloggen, då har jag fotolektion nu, ja, men det är nice. Då ska jag gå till bussen helt enkelt och åka hem, så ja, jag fick sluta tidigare så det är riktigt nice. Men nu ska vi ha hem, så ja, då är jag snart framme vid bussen, så ja, vi gör så här att vi syns när jag kommit hem. Okej då, äntligen är jag hemma. Wow. Ja, jag kommer ladda kameran nu. Så ja. What's up? Tja vloggen. Ja, det är dag 2 nu i vloggen. Och jag spelar faktiskt lite Fortnite nu här på morgonen. Klockan är just nu 7:48. Okej, jag dog av en alien sniper. Jag tycker inte om aliens. Alienvapen i Fortnite, det tycker inte jag om. Men ja, det jag ska göra nu är att jag ska ta och duscha. Jag måste duscha. Så ja, då blir det det. Ni kommer inte få följa med mig, det drömmer jag. Nej, det där så kör jag så här. Nu ska jag ta och gå och duscha och ni ska inte fänga med mig. Så där. Så. Nu går jag i alla fall och duschar. Sådär, du har precis duschat, vilket är jättenice. Hej Lexi, hej! Hej Lexi, hej! Ja, hej! Hej Lexi. Hej hej. Ja, du är jättesöt. Ja, det är du. Ja. Du är också jättesöt, Suli. Ja. Hej. Hej Suli. Okej, ja. Men jag tänker då att jag alldeles strax ska gå till bussen. Så jag inte kommer för sent till skolan. Bättre att vara där väldigt mycket tidigare än att komma för sent. Så ja, jag ska alldeles strax ta och gå till bussen, så ja. Okej då vloggen, då ska jag gå hemifrån och gå till bussen helt enkelt. För att komma till skolan, så ja. Ni hänger med mig såklart. Så där är då vloggen. Då är jag på väg nu till bussen. Så ja, vi syns när jag är framme vid busshållplatsen. Okej då vloggen, då har jag precis kommit hit till busshållplatsen och ska snart kliva på bussen, den kommer om 2 minuter. Då tar vi och åker in helt enkelt. We'll be right back.
tid av vloggen. Då har jag precis kommit fram till skolan, vilket är fett nice. Så ja. Okej, nu är första lektionen slut för dagen. Och nu ska det bli lunch. Så ja. Så jag ska gå in och äta efter att jag spelat in detta. Så ja, varför jag väljer att gå ut och filma in detta utomhus är för att jag vill inte få med folk i vloggen som inte vill vara med. Det är därför. Jag ska i alla fall gå in och äta. Efter maten så ja, blir det en till lektion. Det blir historia. Och sen så slutar jag för dagen. Så väldigt kort dag idag. Vilket är jättenice. Bara två lektioner, jättenice. Men ja, nu går jag in och äter. Okej då, sådär. Då har jag precis ätit, vilket är jättenice. Ja, och nu har jag satt mig ut igen. Bara för att spela in det här som sagt. Nästa lektion, om inte jag är jättefel, ska börja 13:15. Så 12:15 ska nästa lektion börja. Klockan är just nu 12:48. Men ja, då har ni lite uppdatering om vad som händer helt enkelt. Okej då vloggen, ja, då har jag slutat skolan nu då. Vilket är jättenice. Lite uppdatering, jag ska åka hem till en i klassen nu efter skolan. Så ja, och hänga. Så ja. Okej då, nu är det dag 3 och nu ska jag avsluta vloggen. Ja, jag vill bara tacka alla som har kollat på vloggen. Glöm inte att prenumerera på kanalen och likea videon. Kommentera en snälla kommentar. Så syns vi i nästa vlogg. Ha det bra, hejdå!